Har du någon gång känt på att vara arbetslös? Jag har faktiskt inte varit arbetslös. Eller jag var ju 15 då. Då var det rätt naturligt att vara arbetslös. Ja, absolut. Ja. Men vad har du för tips till de som är arbetslösa? Vad ska de göra för att få ett jobb? Åka till Norge kanske? Ja, det kan man göra om man vill. Men framförallt att visa framfötterna och inse att jobb är liksom det är ingenting man får. Jobb är någonting man skaffar sig. Arbetsgivarna kommer inte till oss. Vi måste komma till arbetsgivarna och berätta varför vi är kompetenta för det här jobbet.